rullar du bara ut eller lyfter du? Bromsar du direkt efteråt eller? Det här med att peka naveln åt rätt håll, det är svårt. Ja, det blir lite lättare om de här kurvorna. Ja, peppa, peppa. Ja. Oj, här. Nose case på den här. Jag trodde jag skulle flyga rakt in i sten. Jag klarar mig. Living on the edge, så att säga. Så jävla nära. Rätt vad det kommer att hoppa den där jäveln av bara farten. Känns det som. Sluta bromsa i kurvorna, Pucko.
Ja, det här var så sketchy. Alltihopa var så sketchy. Vilken sketchy jävla resa ner. Ja, fett fan. Jävlar. Gick det bra? Jävlar, vad gjorde du? Du kan berätta om en stund. Samla dig lite. Jag trodde du typ fick världens panik för att jag skrek. För jag körde bak arslet i bakdäcket. Så jag drog in hela pungen i... Fy fan, ont jag har bollarna just nu. Now I go.
två gånger en gång. Ah.